Låt oss säga att du istället vill använda Visual Studio för att skapa dina C-sharp-program. Det du gör då är att du surfar till visualstudio.com och trycker på Free Visual Studio. Vi möts av några alternativ här. Om vi börjar från höger, Visual Studio Code är en texteditor som Microsoft har skapat. Det är egentligen bara en texteditor, men det som gör den lite bra för det här är att den har ett pluginstöd som är riktigt, riktigt fint. Om du ska skriva till exempel C-sharp-kod i .NET så kan du ladda hem Visual Studio Code. Och i Visual Studio Code så lägger du till pluginet som har med Visual C-Sharp att göra. Vill du skriva Python-kod så lägger du till Python-pluginet. Vill du skriva Java så skriver du, så lägger du till Java-pluginet eller HTML eller vad du nu önskar för någonting. Det är en kodeditor för Windows, Mac och Linux som är riktigt, riktigt bra och bygger på att du lägger till de plugins som ger dig den funktionaliteten du söker. Vi vill hålla på med den vänstra knappen. Visual Studio Community är ett program som är möjligt att ladda ner om du använder Mac eller Windows-datorer. Det är en liten installer som innehåller de sakerna du vill, men som standard så får du med en kompilator och så vidare för .NET och du får en ganska bra IDE också. Jag har redan tryckt på nedladdningsknappen här så jag har laddat ner Visual Studio, jag har installerat det och vi möts då av det där när vi startar den. Jag tänkte att vi skulle ta och göra oss ett litet testprogram i Visual Studio för att pröva på hur det ser ut. Jag trycker File, New Project. Jag väljer här vilken typ av projekt jag vill ha. Om det är till exempel ett Python-projekt eller ett Java-projekt eller C++-projekt jag vill göra så kan jag alltid öppna Visual Studio Installer för att lägga till stödet för det som jag vill ha. I det här fallet så väljer vi Visual C-Sharp, Windows Desktop Classic och det jag vill göra mig är en konsolapp med .NET-stöd. Jag ser här nere att den kommer att placera det här i C-users Krille och göra en katalog som heter Source och katalog som heter Repos. Det kan väl vara okej där. Jag ger det här ett annat namn, det här projektet. Jag kallar projektet för Hello World. Visual Studio ser till att skapa det här programmet i bakgrunden och rättare sagt den skapar projektet i bakgrunden. Och jag möts av det här. Om jag nu vill skriva ut Hello World så tar vi och använder snabbkommandot CV. Det finns i Visual Studio nämligen. Och så vill jag att vi ska skriva ut texten Hello World in Visual Studio. Stavar ju illa idag, men där har vi i alla fall programmet. Vi sparar det där och för att testa det så trycker vi på play-knappen som sitter där uppe. Den kan vi se här nere. Den håller på att bygga mitt program och länka in alla saker som jag behöver. Där kommer programmet fram och där är programmet över. Det var lite svårt att se vad som hände där. Vi tar och lägger till en console.readKey som helt enkelt väntar på en knapptryckning. På det sättet så kan jag då låta konsolen som kommer upp stanna kvar tills dess att jag trycker på en knapp för att avsluta programmet. Så vi kör det där igen. Trycker på startknappen. Programmet kommer upp och jag ser texten Hello World in Visual Studio. Under tiden som vi kör programmet, vi kör debug-varianten av programmet. Det kan vi även välja här uppe om det är debug-varianten eller den här release-varianten, den skarpa versionen som vi vill köra. Nu är det debug-varianten. Om vi flyttar undan det här fönstret lite grann så ser vi att jag under tiden jag kör programmet
får upp mätare och grejer på hur mycket minne programmet tar och hur lång tid det har exekverat och så vidare. Man kan titta mer på det här om man är intresserad av att debugga sitt program, men än så länge så kan vi nöja oss med att känna till att under tiden som vi kör programmet så får vi upp debugginformation i bakgrunden. Nu trycker jag på space för att avsluta det där programmet och passar ju fint att avsluta även demot med det där. Så på det sättet ska vi göra Hello World i Visual Studio.